Hej, jag heter Desiree och jag går på Finningeskolan i klass 3J. Och jag heter Agnes och jag går också på Finningeskolan och i klass 3J också. Jag har varit utvald för att jag går i bevis och för att Daniel tycker att jag kan sånt här också. Jag blev utvald för att jag har ungefär gjort sånt här förut. Och både mamma, pappa och Daniel som jobbar här på Finningeskolan tycker att jag är väldigt duktig på det här. Så därför blev jag utvald. Det viktigaste jag tycker är att inte jorden blir för varm. För att då förändrar vi klimatet och det blir inget bra på jorden. Och allt is som smälter, vissa djur som bor där, de tål inte värmen, så då kan de dö. Mitt viktigaste för framtiden är att inte klimatet blir för varmt. För då kan Nordpolen och Sydpolen smälta och då det förändrar klimatet. Kom ihåg att vara rädd om miljön.